Nästa talare är Nagme Nasirituso och hon ska berätta om hur det ser ut globalt med överenskommelser och avtal i klimatfrågan. Hej, jättekul att vara här. Nagme Nasirituso heter jag. Jag är docent i statsvetenskap. Och min forskning rör aktörer och processer och hur de försöker handskas med klimatproblemet. Och vad vårt fält visar är centralt för att kunna nå de mål som länder har kommit överens om. Det är vikten av politik och internationellt samarbete. Och i den här presentationen ska jag försöka förklara hur länder har kommit överens om det de har kommit överens, varför det har varit svårt att komma överens och var vi står idag. Så jag hoppas att det ska bli tydligt efter min presentation vikten av ledarskap och konsekvent politik för att nå ända vägen fram. Så. Och då börjar jag med en överblick av det internationella klimatsamarbetet. Så vi hörde ju från Marco att forskare har varnat om effekterna av klimatförändringar väldigt länge. Men det var inte först slutet av 80-talet som ledare fick upp ögonen för det här och bestämde sig att vi måste faktiskt agera. Och det man kom fram till var FNs ramkonvention om klimatförändringar, på engelska UNFCCC, som satte ett mål, och det var att stabilisera växthusgaser för att undvika farlig mänsklig klimatpåverkan. Den här ramkonventionen definierar inte vad är farlig mänsklig klimatpåverkan, utan det lät man till framtida möten att bestämma. Men man kom överens om övergripande principer, och det centrala där är rättvisa. Så man bestämde sig att alla länder har gemensamma ansvar, men olikartade ansvar beroende på kapacitet och resurser. Och på engelska så heter den här principen Common but Differentiated Responsibilities, CBDR. Man poängterade vikten av hållbar utveckling och att utvecklingsländer behöver stöd för att vända sina respektive utsläppskurvor nedåt. Och det som skedde här var att man identifierade vilka länder är utvecklade länder, alltså industrialiserade länder, och vilka är utvecklingsländer. Och så Sverige hamnade då i industrialiserade länder eftersom vi har högt välstånd. Efter det här så skulle man då komma överens om vad behöver vi göra. Och då har man hållit årliga klimatförhandlingar genom åren. Där samlas diplomater, tjänstemän, ledare och andra aktörer för att diskutera framåt vad länder bör göra. Och beslut fattas genom konsensus. Och det betyder att alla länder i stort sett måste vara överens med varandra. Ända ner till punkt och komma-tecken i texterna. Och det här är då svårt eftersom länder representerar olika intressen, men har också olika makt och inflytande. Så vi har petroleumländer som exporterar väldigt mycket olja och gas, men vi har önationer och de kommer inte alltid överens med varandra till exempel. Så svårigheterna att nå fram till avtal har att göra med att fastställa ansvar på ett rättvist sätt. Och jag ska förklara då vad det här betyder genom att visa olika figurer. Och tanken är inte att ni ska titta på detaljerna i figurerna, men jag ska liksom ge en överblicksbild. Och eftersom det här är en väldigt snabb presentation så kommer jag stanna kvar hela eftermiddagen. Om ni har några frågor eller funderingar så är det bara att ställa dem. Så om vi börjar med vad genererar utsläpp globalt så ser vi att det har väldigt mycket med energi att göra. Alltså förbränning av fossila bränslen, till exempel i våra transporter, uppvärmning av bostäder, fastigheter, men också hur industrin använder fossila bränslen. Men det är också påverkan av skogsbruk och jordbruk som är stora utsläppskällor globalt sett. Och historiskt sett
så har mer förbränning av fossila bränslen som då genererar växthusgasutsläpp lett till högre välstånd. Så vi bränner ju inte det här för att det är kul, utan för att det liksom ger vissa nyttigheter. Men det forskningen visar är att kostnader för extremväder ökar, så vi kan inte fortsätta på samma spår. Och vi lever i en ojämlik värld. Här ser vi utsläpp i jämförelse med ekonomins storlek per person. Så här nere då, ju längre ditåt, desto rikare land. Och längre uppåt, desto mer utsläpp har genererats. Och länder här nere, de har haft väldigt små utsläpp. Och de är också fattiga. Och det gör dem också mer sårbara mot klimatförändringarnas effekter. Och det har att göra med att de är mer beroende av jordbruk och också har mindre resurser att skydda sig mot klimatförändringarnas effekter. Så länder har spenderat mycket tid att peka finger åt varandra. Vem är det som ska ta det största ansvaret? Om vi tittar så här så ser vi per capita-utsläpp över tid, alltså per person. Och att det har förändrats över tid. Så 1990 eller 92 när avtalet slöts, så var USA den största utsläpparen globalt sett. Men vi ser ju att Kinas utsläpp har ökat efter det. Och nu är de den största utsläpparen totalt sett. Men deras per capita-utsläpp är alltså lägre än USAs. Så de pekar ju finger mot USA. Och om vi tittar så här, då Marco var inne på historiska utsläpp, att de ackumuleras över tid. Så är det länder som har haft små utsläpp historiskt sett som pekar då mot länder som har haft stora utsläpp över tid. Och då ska vi komma ihåg att i de här figurerna är konsumtion inte inräknat, alltså det vi importerar från andra länder. Den siffran är ofta högre. Så vi ser ju att länder har utvecklats över tid och att de pekar finger mot varandra. Men hur har då länder försökt komma överens om vad som ska göras? Jo, Kyotoprotokollet var det första bindande avtalet för att minska på växthusgaserna. Antogs i december 1997, trädde i kraft 2005. Och här kom länder överens om att de rikaste länderna, de 37 industrialiserade länderna, skulle minska sina utsläpp mellan åren 2008 till 2012. Och i genomsnitt skulle de sänka med 5% jämfört med 1990 års nivåer. Och man möjliggjorde också för flexibla mekanismer, och det innebär att de rika länderna kunde investera i fattigare länder men kreditera de utsläppsminskningarna för sig själva. Så det blev en sorts handel mellan länder. Men det vi ser här då är att det största utsläppslandet på den tiden inte var med. Och det har att göra med att USA signerade avtalet, Kyotoprotokollet, men inte ratificerade det för att man tyckte det var orättvist eftersom Kina inte var med. Så då handlade nästa process om att få alla länder att vara med under samma avtal. Och 2009 skulle ett sådant avtal slutas, Köpenhamnsmötet, kanske några av er har hört talas om. Det misslyckades, så vi snabbspolar till 2015 när Parisavtalet slöts. Och här blev det en ny logik. Alla länder måste ta ansvar. Det är ett dynamiskt avtal på det sättet att ambitionshöjningar krävs över tid. Och avtalet stärker även icke-statliga aktörers roll. Alltså till exempel företag, civilsamhälle, kommuner och andra aktörer som då bjöds in att också delta och försöka påverka och begränsa utsläppen. Så Parisavtalet i korthet då. Man ska begränsa den globala temperaturökningen till väl under 2 grader och sträva efter att begränsa den till 1,5 grad. Så ni kommer ihåg att jag sa att syftet är att minska eller försöka undvika farlig mänsklig klimatpåverkan. Vissa länder tycker att 2 grader räcker, då har vi minskat det farligaste.
Men önationer tryckte på i Paris och sa att det inte är upptagbart eftersom flera av våra öar riskerar att gå under. Så de ville få in 1,5 grader. Och det är därför vi har det här spannet. Alla länder måste regelbundet rapportera sina utsläpp och sitt arbete med att minska utsläppen. De tar fram nationella planer på hur de ska bidra till att temperaturmålet nås. Och det finns stöd då till fattigare länder att kunna ställa om, även om det målet som sattes inte nåddes förra året. COP28 i Dubai förra året var det första mötet där man skulle göra en global översyn över läget. Hur har det gått med Parisavtalet? Man ser att länder behöver öka ambitionsnivån och genomförandet. Och man tog en förhandlingsplan där förnybar energi och energieffektiviseringar skrivs in. Och att länder måste ställa om från fossila bränslen. Och man trycker också på att man behöver accelerera åtgärder detta kritiska årtionde. Alltså fram till 2030 är väldigt viktigt. Man har sett då att med Parisavtalet så har det gått framåt. Länder har blivit mer ambitiösa. De har levererat löften kring hur de ska minska på sina utsläpp. Och i de mest optimistiska scenarierna så kanske vi kan nå 1,8 grader med en 50-50% chans om alla länder håller de löften som de har gett. Men vi är långt därifrån för att vi är fortfarande på en bana som leder till 2,7 grader ungefär. Och slutligen bara, klimatkrisen är bara en av flera utmaningar som vi står inför. Och världens länder kom överens om 17 globala hållbarhetsmål. Där de pekar på att de här målen måste nås tillsammans. Och det finns vissa synergier mellan målen, men också väldigt svåra avvägningar. Och därför är det just politiken som är så viktig, eftersom den sätter villkoren för hur samhällsutvecklingen sker. Och med det så tackar jag för mig.